For enhver med hjerte for travsporten bildet av Nuncio et vakkert skue. Det er verdens beste hest, det er langt. For Stefan Melander har det vært nettopp et liv i trav og bilder for mannen som ofte bare kalles fototasjen. På den tiden jeg hadde fotografering så ville jeg ta de beste bildene. Jeg gav jo aldri opp. Jeg stod i ur og skur i 12 timer i tävlingsdag bare for å få de beste bildene, men det vil være min stil kanskje. Melander har en imponerende samling av bilder, og foto fortsatt en hobby. Men rundt 150 hester på stallen krever hans fulle oppmerksomhet. I mitt liv skulle jeg nå aldri byte det her livet med hestene. Om man tar fotograferingen, da stopper man i et chip og så tar man 5-10 000 bilder. Men å trene en hest, det tar den tiden det gjør. Stefan Melander har en imponerende CV. Han har vunnet blant annet VM, Prix d'Amérique, Elitloppet og Hambletonien. Ja, de fire loppene svårslagne. Det egentlig, når du sier så her, så tenker man på det man skal gjøre i kveld. Og så har man liksom, det står liksom bare der på en lapp at man har vunnet de der loppen. Men når man tar opp det så her, så er det klart at det, vi har haft otroliga hester. Egentligen ganska overkliga hästar också, som nu då också med Nancio. Han är, det är helt otroligt att kunna finna en sådan häst. Alltså det, ja, det är som en dröm allting. Hambletonien är likväl det aller största för 58-åringen som vant löpet med Scarlet Knight i 2001. Elitloppet Prix d'Amérique och VM, alla de här loppen kan man ju i flera år chansa att starta i, men Hambletonien, man har bara en chans att det är nog ganska outstanding. Scarlet Knight, Stefan Melander becomes Sweden's man on the moon. Jag har sett hur svårt det är att jag körde honom själv. Det var idag hade jag nog inte vågat kört han. Jag tror inte det. Jag vet inte vad jag levde för dagar när vi anmälde där, men det var fantastiskt lopp. Han hade en styrka som var helt otrolig. Det fanns ingen botten, han bara tåg och bara gick, va? Så att det går inte att jämföra någon av de här hästarna, för Scarlets styrka, den var grym. Idag är Nuncio naturligtvis den största stjärnen på stallen, som alltså rummer runt 150 hästar. När sagt alla ägs av Melander själv, men troligt blir det färre hästar på stallen i tiden som kommer. Jag vågar inte räkna dem, men det är väl max 50 vi ska ha, och det är 150 vi tränar nu, så att det är alldeles för mycket. Men jag kan ju tacka att jag har fina hingstar, och jag har haft ett fantastiskt år i år också med bra mycket pengar insprunget, och annars skulle det inte gå. Jag har inget annat företag att ta några pengar från, utan det vi kutar in, så att det är egentligen ganska tuffa dagar, men jag har inga gnällpoäng, för vi har haft ett fantastiskt år i år. Ett fantastiskt år, bland annat med seger i Elitloppet. Det är det fyra! Nuncio! Jag ville egentligen aldrig fråga hur de tränade Nuncio. Så när han kom hit så fick jag börja, och vi fick ju forma honom som vi ville då, va? De viktigaste loppen, han hade ju tre stora lopp som var de största, och de vann han ju. Så att sen vart det här året, och det vet vi svaret på nu. Jag vet inte om det historien finns än som har varit till dags datum i alla fall obesegrad. Då vunnit Oslo Grand Prix, Elitloppet och allt som han har gjort. Va? Så att han är helt otrolig, hästen, det är bara så. Mange venter og håper på et gigantmøte mellom Nuncio og Bold Eagle i Prix d'Amérique 31. januar neste år. Det gjenstår å se. Hesten skal i så fall uansett få sin oppladning hjemme på gården, like ved Enkjøping. Om man skal starte i Prix d'Amérique, jeg har gjort det et antall ganger. Jeg vet at det går ikke å sjanse å åke dit. Det har vært et langt opphold siden september med honom efter Oslo-starten. Men jeg ville gi han den tiden der. Men han har jo trænet på i princip bare et jobb han har stått over. Så at, men det er jo enda ganske viktig trening som kommer at komme nu for honom. Og mange sier, ja, men ta han ut til Frankrike, men det vil jeg ikke gjøre. Utan, jeg skal træne honom her hjemme, og blir det ingen start så hinner vi vel starte mot Bold Eagle andre ganger i så fall.